Niklas Robertsson, han har två hästar i Kungapokalsförsöket. Så ska Fritjof ut och försöka kvala in till en stor final. Årsdebuten var nere på Jägersro, det var V75 Derby Trial. Slutade med en seger. Överraskad, ja eller nej? Ja. Nej, men jag var väl överraskad att han vann kanske, för det var årsdebut och det var debut över 2-6. Däremot så kapacitetmässigt var jag inte överraskad. Vad får du att säga så? Nej, men jag känner att han kan och han ligger väldigt rätt i puls när man tränar, och han hade tränat stentufft hela vintern, så han kändes som han var på gång liksom. Vad tänker du inför dagens lopp då? Haram Bok har spår 1, ni har spår 3. Ja, vi måste ändå ladda tycker jag från start och se var vi hamnar. Så det blir ladda från start, sen får vi se. Sen får vi väl ta ett klassiskt svar att det är upp till kusken att bestämma. Men formen är bra efter förra starten? Känns enormt pigg efter förra och... Nej, det känns jättebra. Någon ändring på utrustningen? Nej. Maverick Dream kommer med resultatrad som inte gör att man jublar. Men här tisslas det och tasslas det lite om. Sören Englund var tidigt inne på den här hästen i veckan. Jo, men han blandar och ger. Han är ju... Sören eller hästen? Nej, Sören, han ger alltid. Men hästen blandar och ger. Han har gjort en jäkla lopp. Bland annat när han var tvåa när senaste hoppade han i sista sväng. Och hamnade sist och ändå var tvåa i mål. Så han har kapaciteten. Men han är lite dum mot sig själv. Och gärna straffar ut sig med galopp och så. Nu är det för äntligen framspår. Och man slipper ta så mycket i han från start. Det är ofta därför han hoppas så. Förhoppningsvis så sköt han starten och då tror jag nästan att han brakar till ledningen, för han är svår att ta stopp på då så att säga. Och kort distans låter som en fördel. Fördel, klar fördel. Utan det är rätt så lätt taktik idag, det är bara att köra. Sen om det håller, det är en annan femma, men grundtaktiken är bara att köra. Vad har du för magkänsla kring den här dagen? Nej, den är bra magkänsla, fast man har väl ont i magen med. Blir du nervös? Ja, det blir man. Man vill så mycket. Man är ju inte precis iväg 7 dagar i veckan med massa hästar, utan man måste ju leverera när man väl är iväg, och det är en gång i veckan oftast. Ja, Niklas vann ju med Fritjof Bekesho, och då var den här mannen med. Han blev lovad på nya fotbollsskor. Hur gick det med dem egentligen? Ja, de kommer snart. De kommer snart? Han har inte köpt några än? Nej, ja, men jag vill också hitta ett par snygga. Ett par snygga? Ja. Hur tror du det går idag? Jag tror det går rätt så bra faktiskt. Tjuv var det var med i tv och så blev det så klickat och uppskattat. Det stod i tidningen. Pappa är ju ofta med på bild, men kanske inte du? Nej, det var väldigt roligt. Blev du populärare bland tjejerna i klassen då? Nej. Det blev du inte? Nej. Kommer morgon kanske? Lycka till! Tack!